sjukt varmt. Ja, det var relativt varmt. Det var det. Det var det. Nu är det så här. Vaknade i morse. Fanns en viss surmule i nedre sängen. Som tyckte vi var lite väl högljudda typ 8 på morgonen och halv och halv 8 eller vad fan klockan var. Du tänker på att vi var inte tillbaka på klockan 4. Nej, så var vi ute och festade. Jag kräkte och la mig. Nu är klockan ett. Och han har fortfarande kommit tillbaka. Så nu går vi på Dennis jakt. Vi ska se om han ligger kvar i bilen eller om han har flytt fältet eller om han har blivit mördad eller vad. Så ja. Ni har lagt sig i tunnelbanan någon gång. Så vi är snart framme. Vi ser hur fast fint det är, synen. Fint väder i Tyskland. Mycket fint väder. Lite kallt, Tobias tycker det är jätteskönt. Jag föredrar 30 grader. Tobias föredrar tydligen... Nej. Nästan. Det blåser kallt. Känns. Jag gillar det faktum att tyskar har rosa sopsäckar. Mycket fint. Jag vet att min barn är bra. Ja, gatubarn. De små gatubarnen. Säg inte så mycket först. Vi knackar, alltså, vi knackar på när jag står och studerar ett annat tag. Ja. Han kan göra en Titanic. Det är awesome. Ja, så har du gjort det då. Fabulous. Det måste vara mycket skott. Är det som har lagt upp foten där och gnidit upp i rutorna? Var? Men han ligger av en skrädarställning. Han gör fan sig. Han är ju över och brukar allting rutorna. Han har ju super till i natt. Eller i morse. Hej Dennis. Dennis, vi tycker om dig. Luta och sur, snälla. Vi vill att du kommer hem. Förlåt, Dennis. Kan du inte komma hem? Vi saknar dig. Va? Du kan hem. Hej. Ja, du var så arg. Ser du? Med den här ögonbrynen. Riktigt sådär. Jag är inte så arg. Jag tror först var jävla tyska ungar som filmade. Jag bara, what the fuck? Tobias, varför håller du på att uppmuntra dem till så här? Jag uppmuntrar inte dem, det var dem jag bara följde med för jag ville ut i vädret. De har legat sovit hela förmiddagen med mig, jag är den som håller på att dricka öl. Nej, jag har fina filmer på dig Karin, så du kan ju bara sluta filma nu. Har du? Vad har du filmer? Yeah. Vad har du filmer? Vad har jag gjort? Yeah. Vad gjorde jag? Yeah. Fan, vad skönt sova. Du är verkligen läget i skräddarställning så har de knivit foten uppe vid bakrutan eller något. Jag vet inte, det är ett jävla ymmigt överallt. Att du brunnit inne på rudorna. Du kan sluta filma då, fan. Ja, jag ska sluta filma då.
Hej då!